Hej, jag heter Rolf Guldström och jag ska visa er hur man använder en metalldetektor. När man detekterar så går man sakta framåt och sveper sökspolen tätt över marken. Svepen ska vara breda så att ett stort område söks av. Svepen ska också vara snabba, då söker detektorn djupare. Varje svep bör överlappa föregående svep så att all mark söks av. Du kan tänka dig att sökspolen är en bred pensel och att du ska måla hela området som du söker på. Gunga inte med sökspolen. Svep med sökspolen tätt ut efter marken. Då täcker du ett större område. Svep inte med sökspolen högt över marken. Då missar du de fina fynden. Gå inte för fort. Sökspolen ska vara parallellt med marken och inte som på filmen här. Har du sökspolen i denna vinkeln så missar du alla djupt liggande föremål. Svep inte för sakta med spolen, då söker inte detektorn djupt. Spolen ska svepas snabbt för att kunna söka djupt och bra. Hastigheten på svepen ska vara minst en meter per sekund. Det finns ett undantag, pinpoint, mer om det senare. Svep inte med korta ryckiga rörelser. Ta det lugnt. Har du för bråttom så missar du de där fina fynden. Så här ska det se ut. Ta det lugnt och njut. Nu ger vi en repetition. Svep brett och med bra fart på sökspolen. Gå sakta framåt med små, små steg. Överlappa föregående svep. Svep så nära marken du kan. Och svep med sökspolen parallellt med markytan. Vill du vara absolut säker på att du inte missat några fynd så kan du gå över området igen, så att säga, på tvären. Och nu söker vi vidare. Här är det något. Och där har vi signalen. Jag lyssnar nu efter den starkaste signalen och markerar en linje. Jag gör nu en krysslinje med foten så jag vet var föremålet ligger. Och där har vi det. Nu lägger jag ifrån mig detektorn. Och ta fram min utrustning så jag kan gräva upp det. Och jag använder en kniv för att få hål i gräset och jag försöker få upp hela grästuvan. Det kan vara lite kämpigt att få hål i gräset ibland, men det går.
Fram med plastskynke och spade och lägger ner plastskynket för att inte tappa bort eventuella fynd. Lossa på grästuvan. Försöker att få upp den i ett stycke. Och så genomsöker jag den med hjälp av metalldetektorn och får en signal ifrån grästuvan. Lägger ifrån mig den på plastskynket. Nu vill vi visa er halveringsmetoden. Detta innebär att man tar materialet som fyndet ligger i och delar det i två delar. Lyssnar efter signal och i den delen som det ligger, den delar man igen. Och så håller man på tills man hittar fyndet. De andra grästovorna kan man lägga tillbaka. Nu har vi fyndet där. Delar den igen. Voilà! Där ligger det. Ett fint silvermynt. Nu har vi visat hur man bärgar ett fynd. Man ska söka över platsen en gång till. För om man hittat ett fynd så kan det finnas flera. Nu gjorde det inte det. Efter detta så lägger vi tillbaka grästuvorna och jorden och trampar till och på så vis återställer marken. Ni kommer att bli förvånade över hur många fynd man gör i badvikar. På en vanlig detektor går sökspolen att sänka ner i vattnet, men inte elektroniken. Stränder är tacksamma att detektera på. Det är lätt att gräva och gott om fynd. Så ta det lugnt, öva och lär känna din detektor. Här har vi ett föremål med bra signal. Badstränder är bra att börja på. Jag ska nu visa hur man använder sig av en plastspade för att bärga ett fynd. Man finsöker, ritar en linje där signalen är som starkast. Sedan går man på tvären, söker ut efter linjen och ritar en linje till som korsar den första. Där är signalen som starkast, då vet vi var vi ska börja gräva. Då tar vi och gräver med plastspaden. Då lyssnar man om det finns någon signal i sanden man grävt upp. Finns det ingen signal lägger man sanden åt sidan och gräver upp ett nytt spadtag. Och så håller man på tills man får en bra signal. Ibland får man så kallade spöksignaler. Är det inga återkommande signaler kan man hoppa över dem. Men var noga, lyssna ordentligt. Det kan vara ett halsband. De har väldigt svaga signaler. Som ni ser så blir gropen snart djup. Där har vi signalen. Då tar vi bort hälften av sanden från spaden. Signalen är fortfarande kvar. Ta bort lite till. Nu är signalen borta. Då ligger fyndet i handen. En vacker guldring. Som alltid när man detekterar så återställer vi efter oss. Och självklart så lyssnar jag en gång till innan jag lämnar platsen. Vi vill här visa att stora föremål hittar man på ett större djup än små föremål. Så vi har lagt ut föremål i tre olika storlekar. Ett silvermynt, en kopparbytta och en hästsko.
ett silvermynt. En kopparbytta. Och en hästsko. Vi vill nu visa med hjälp av ett par pinnar hur man kan lokalisera exakt var ett föremål ligger. När man är ute och detekterar och får en signal så minskar man svepets bredd och tänker sig en linje ifrån fötterna och rakt framåt. Vi visar det här med en pinne. Och sedan ställer man sig på tvären och söker ut efter den tänkta linjen, och där signalen är som starkast, där ligger föremålet. Vi har nu fått ett kors och rakt under krysset, där ligger föremålet. När man är ute och detekterar så får man tänka sig dessa linjer, alternativt rita linjerna med vad man har till hands. En del detektorer har en funktion som kallas pinpoint eller finsökning på svenska. Detta hjälper oss att lokalisera fynden. När man får en signal flyttar man sökspolen åt sidan, aktiverar pinpoint och börjar finsöka. Då kan man hålla sökspolen helt stilla över fyndet. Pinpoint är en mycket bra funktion. Här på vår testbräda har vi lagt ut 6 olika föremål. Till vänster 2 bra föremål. Ett silvermynt och en guldring. I mitten och till höger 4 skräpföremål, en bit aluminiumfolie, en ölring, en vanlig spik och en hästsko. Vi vill nu visa er en annan funktion, diskriminering, eller att filtrera bort signaler från föremål man inte vill gräva upp. Först ska vi använda en detektor utan diskriminering. Den ger då signal på alla våra testföremål. Lägg märke till att föremålen ger olika ljudsignaler. Detta är en av Explorers stora fördelar. Samma detektor med diskriminering. Bra signal på bra föremål. Och ingen signal på skräp. Detta är vad diskriminering handlar om. Ja, jag hoppas ni har haft glädje av den här lilla filmen och ni är alltid välkomna att kontakta oss om ni har fler frågor om metalldetektorer.